Hallå allihopa, jag är här bara en liten stund idag för att, bara för att meddela om att snart kommer släppas en VR-video på här på kanalen och så att ni inte blir förvirrade och sånt, så jag säger det här nu. Det är inte jag som spelar, det är min kompis Brian. Han följer hans kanal också, han heter Brian Klein i verkliga livet och på kanalen. Han kommer släppa den här videon som jag släpper, han kommer släppa den på sin kanal också. När jag har skickat över filen till honom. Så, jag försöker bara säga det. Återigen. Jag säger bara det här nu för att ni inte ska bli förvirrade och sånt. Så, enjoy the video. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Men jag tänker jag ska spela in. Okej, kan du vara lite tyst i bakgrunden då, snälla? Okej, så tjena man, välkommen till en video. Kan jag starta en ny game? Tack. I'm Empty. Ready. I'm ready. Just another survivor. Okej, så känns som oss. Välkommen till hela video. Jag vet att det inte kommer att bli på väldigt länge nu. Men det som jag kan märka så kör vi lite mer. På hemma hos min polare. Okej, men vi kör VR helt enkelt. Jag tror inte det blir... Jag vet inte hur många videos det blir om jag kan spela in så ofta eller vad som händer, utan... Ja, vi märker helt enkelt om det kommer fler VR-videos. Men idag kör vi The Walking Dead. Lite weird faktiskt, för jag ska kolla på min klocka IRL. Den är 10 över 11. Så det är lite läskigt då. Så som... Ja, det kan komma lite jumpscares, lite rå. Så det kommer lite jumpscares lite då. Så, ja. Så vi märker hur det går för mig helt enkelt. Jag tror att jag kommer pissa på mig. Eller ska jag få binda min arm i IRL också? Vi tar vid den. Ficklampa. Ah, så kommer den lite starkare. Okej, men... Okej, jag tänker att vi börjar helt enkelt. Vi börjar få en kniv. Nej. Så, large weapon, backpack, flashlight, small weapons. Okej, så large weapon kommer vi antagligen ha här. Journalen har vi här. Backpacken har vi här bak, eller man får ta härifrån. Flashlighten har vi här. Small weapon här, pistolen här. Sen här har vi ammunitionen. När jag håller i pistolen antagligen.
Vad fan tog min kniv vägen? Okej, så. Så. Och så dör man dem. Inklusive zombies, obviously. Så. Varning till er barn som inte är över 15. Jag har en godis med, sorry för det. Det var inte meningen. Alltså, det var någonting jag skulle tänkt på innan. Så sa de om det kommer lite jobbiga ljud ur min mun. Men ja. Jävlar. Hej. Okej, då ska vi gå bort hit. Shake off workers when they... Okej. Okay. En pistol. Dö. Vi fan när som har varit där så alltså. Now that you've seen all there is to see. Would you like to exit the combat tutorial? Well, it could be. Well, have at it then. How about? Now that you've seen all there is to see, would you like to exit the combat tutorial? Are you sure about that? God damn, would you look at that? Just remember, them walkers out there ain't gonna treat you as kindly. Förlåt mig. Now that you've seen. Jag är nog för farlig med en person. Now that you've seen all there is to see, would you like to exit the combat tutorial? Ja, jag vill. All there is to see, would you like to exit the combat tutorial? Ja, det ja. Are you sure about that? Ja. Damn, would you look at that? Just remember, them walkers out there ain't gonna treat you as kindly as the ones in here. Nej, han är inte skjuta honom. Helvete, vänta, min panna kliar. Vänta, förlåt mig, guys. Där är kontrollerna. Nu sitter jag ner nu. Jag ska bara tycka, vänta. Okej. Oh, fuck hell. Vänta, hur fan hamnar... Vem kör båten? Ingen tydligen. Okej, hej.
Vänta. Hej. Jag har lite panik. För jag börjar bli yr. För jag gillar inte att åka båt. Egentligen. Jävlar. Fråga Linus om antagligen sitter där någonstans. Sitter du där? Ser jag vinglig ut? Ja, vinglig. Ja, han är i alltså. Vänta, jag måste bara security first. Jag måste ta på mig. Jävlar, trådarna. Så där ja, sen släpper jag andra handen. För just nu verkar de bara babbla på, babbla på, babbla på. Så. Okej, nu åkte vi in i något. Aha, oh jävlar. Jag måste ha en stol och sätta mig på. Jag sitter i marken. Jävla stubbe. Jävlar, du ser en hårig stubbe på. Alltså, om man kollar på hans skägg där. Om man kollar på hans ögon. Den har blivit driven då. Det är så stor skillnad faktiskt. Om jag nu lyckas spela in fler sådana här videos. Vill ni ha mer sånt här content då? Jag ser vid kommentarerna. Och det är för er som är och tittar på min kanal och inte er som tittar på Linus kanal. Maybe you're the type to pull the whole godforsaken place under. Okay, brought me. Shit, vänta, jag måste rida så. Rest in peace me. Och just det, till er som är inne på min kanal, länk i beskrivningen till Linus. Och tack förlåt för att jag fick spela in en video med hans VR. Tack så jättemycket Linus. Där hörde han i bakgrunden, för jag är hemma hos honom, obviously, och spelar. Innan videon, för jag kan inte, ett, ta med hans VR hem till mig. För andra, jag kan inte plugga in hans VR i min data, för jag har en jävla äcklig Mac. Eller, jag gillar min Mac, men alltså, jag kan inte spela på den. Jag får, ja, den går helt enkelt inte att spela på skitmycket. Ja, ja, kan du sätta igång och spela, tack. Just nu är det förmodligen svart skärm för er, men det kommer att... Vi klipper till den här in-game helt enkelt. Okej, så day one, late evening. Evening. Tror det är sen. Sen morgon. Okej, jag har ingenting på mig. Jag har en bok på mig. Okej, det är lite läskigt. Kan jag hitta något vapen överhuvudtaget?
Så. Shit. Ska jag bara döda han då eller? Oh shit. Shit. Läskigt. Så. Alltså det är inte situationen bättre att jag går på en jävla kyrkogård heller. Kom igen bro. Kom där. Kom sig gubben. Vad fan är min flicka där? Jag är rädd. Fan, jag kollade på den andra filmen i natt, igår natt. Det är ju fan läskigare än filmen den andra. Vart fan ska jag gå nu? Okej. Linus? Ja. Vart fan ska jag gå? Dit. Hit. Men jag var ju där. Jag kom därifrån. Vilken? Jag har redan varit där. Nej, där var jag. Aha. Ge den där. Kan jag inte alls göra för jag måste gå dit. Bitch, get out the way. Jag skulle tydligen inte dit. Banner. Nej, jag kan inte se över. Sig. Nej, hävdom. Nej, jag har helt satt en sig. Nej, jag tar bara tillbaka sig in i paket. Nej, jag har skit i det. Okej, en pistol igen. Det där är en kniv. Har du bara. Den kan vi stoppa där också. Ber den. Nej.
Vi kör så helt enkelt. Vi har kniven där. Yxan här. Perfekt. Nej, min sig. Ja, finns det någon stearinljus här någonstans? Det är ju... Nej, det var ingenting. Nej, det funkar inte om man hoppar i IRL. Vänta, är det Malbro? Skämtar du med mig? Men ta bort texten då. Så ropar han i Malbro för riktigt. Men vart fuck ska jag gå? Nu mjauar din katt, Linus. Tror den vill komma in. En till sig. Nej, skit. Vill katten komma in? Tjena, kissemes. Se till att jag inte trampar på honom bara. För jag vill inte skada din katt. Jag älskar din katt. Jag ska gå igenom här kanske. Jo, nej, här har jag varit. Jag kom ut här, gick här. Bitch, fuck off. Han hade inget intressant på sig. Jävla älg. Konstig människa på ordning. Har du en tändare på dig? Tickar on. Vad ska jag göra då? Take it easy. I'm here. No one is gonna harm you anymore. Now you show up. Blöder du? Both sides. Came down on me. Vänta, vad ska jag göra? Min sig är viktigare än dig. I kept my mouth shut. He didn't get shit out of Henri. Do me solid. Lilla gummi, jag har inte vad du säger. Han blöder från sitt öga. Vad ska jag göra nu då? Ja. Men
Vi kan få ner honom, Linus. Vad fuck du gör då? Okej, så, hej. Är det någon pilbåge här då? Okej, lugn Brian, lugna ner dig. Det var ett spel, vet du. Tower fort to danger. Work with me, man. Jag går in i bussen och checkar läget. Fet! En gun. Wingardium Leviosa. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride. This gem I found proves it. Still, so what's left to go? Stones that got here to turn, riddles that need solving, waterfall, and frequency 61 has to be connected to the reserve somehow. Okay, now we'll do this. This one, perfect. That's the next step. Get this blasted radio repaired. Wonder if someone's still inside. As soon as my ankle feels steady. You're so dead, huh? Garden district, where Niles and I recorded the tip record, the Blue Palace. It's my best shot at finding a microphone for the radio. Good night, boys. Jag sov med sig. Early morning, tidig morgon. With excitement. So close. I can only imagine what might be in there. Oh, grub, meds, weapons, ammo. Oh, all of a lifetime. Set me up for a decade. Could sure use the tourist help, though. Hell, I'd even be willing to split 40-60 if they make all this easier. Hope they show up before it's too late. Getting old. Välkomna domme. I'm in mom's car. Brum brum. Men. Vill du ha något intressant här då? Okej, ifall jag har klockor ska jag svinga.
Kan jag ta ner den på något sätt? Den var tom. Nu tackar man, tackar man. Mathanten varit här och lämnat lite käk och med. Ska vi se. Ett och två och tre och fyra. Jag måste göra armarna på morgonen, vet jag. Nej. Ja, vi fortsätter framåt. Vi vet, det är roligt skönt. När jag gjorde militär sin sitt examen. Framåt mars. Nej, jag vill tända musik. Nej, vänta, select location. Jag måste sätta mig lite. Hörrni, vi tar en kisspass. Jag måste verkligen ta en kisspass. Jag kommer snart. Jag ska bara avsluta spelet. Där har vi kontrollen här. Stäng upp. Så får vi spela in imorgon eller någonting. Vi kan bara klippa ihop. Ja. Hur fan gör jag nu? Thank you.